Ja. Ser vi skylten? Ready to race? Och vem tar det täten i det här gänget? Där bakom Berggren. Berggren förbi. Här åker de tvåhjul så härliga till. Hållfajt med Göransson. Dryger väl ut sin ledning. Poängarna där i täten är det ju då Tobias Holt. Som nog har försprång så det räcker för Berggren. För att behålla ledningen när han tar alternativet. Mejling är på tredje plats på den fjärde Göransson. Tobias Holt. Och han hade också alternativet att klara. Då har vi Mejling på andra plats. Tredje Berggren, det gör han sån. Men i täten är det Tobias Bolt som är den första då att köra fullt efter två gånger. Tobias Bolt, 7 poäng. Vi får den femma i protokollet för Mejling. Vi får 4 poäng på Berggren. Vi får 3 poäng på Göransson. Vi får 2 poängaren till Blomstrand och 1 poängaren till Dahlman. Nästa gäng.